Kom ihåg, en fotbollsmatch varar 90 minuter. År 2010 i Kapstaden och Västkap finns det så mycket att göra utöver de 90 minuterna av själva matchen. Kika på dessa fantastiska upplevelser som väntar på dig utöver de 90 minuterna i Overberg-området. Det handlar om så mycket mer än fotboll. För att få den ultimata upplevelsen i Kapstaden och Västkap kommer varje fan, besökare och lokalinvånare vilja gå för bortom de 90 minuterna. Vad som är aktuellt, vad som är hett, vart man kan gå och hur man kan göra allt. Välkommen till Kapstaden och Västkap. Få mer information om dessa och hundratals andra upplevelser på www.tourismcapetown.co.za. Och klicka på Beyond the 90 Minutes.